Hej! Idag ett hack för att spara vatten och fixa näring och spara reningsverket och... Välkommen till Trädgårdshacks med Gardner. När man kokar grönsaker eller pasta eller ägg så blir det ju vatten över. Och det här vattnet innehåller faktiskt massor med näringsämnen och det brukar man hälla rakt ut i vasken. Gör inte det! Utan spara på vattnet. Ha för vana att ställa en vattenkanna precis på diskbänken eller precis utanför fönstret. Och sen så bara häller man helt enkelt av vattnet där. Så har man någonting att vattna med. Låt det såklart svalna först innan man tar ner det i växterna. Lycka till!